Elfackmässan 2009 har varit fantastisk. Den har överträffat våra förväntningar och även, tror jag, många av utställarnas förväntningar. I dagens konjunkturläge så har vi haft föraningar och allting sånt att det inte skulle komma så mycket besökare, men det har vält in besökare. Det har varit otroligt roligt. Nytt för Elfack denna gången är att vi har haft temadagar. Första dagen så hade vi en rekryteringsdag med 2500 elever här. Andra dagen så var en miljö- och energidag. Sen har vi haft en fastighetsdag, en designdag och en avslutande jubileumsdag. För vi firar 40-årsjubileum denna gången. Det vinnande bidraget är nummer 6, VAM. Elfack betyder väldigt mycket för branschen. Det är samlingspunkten för branschen vartannat år. Många ser fram emot den och det är riktigt roligt. Ja, det är ju en viktig mötesplats där vi får visa upp våra nya produkter och testa av det mot våra viktiga målgrupper. Och inte bara grossister utan även naturligtvis elinstallatörer och montörer. Elfack är en enda sitt slag i Sverige, definitivt. Och eftersom den hålls vartannat år så är det ju praktiskt att ha det här. Och för våra kunder och för installatörerna så är det ju naturligtvis ett fantastiskt tillfälle att väldigt snabbt få överblick över hela marknaden. Jag tror att Elfack kan få en ännu större roll, eller betydelse i sig, för branschen. På grund av att de har sett i år med de här satsningarna med temadagar och allting sånt så har det kommit andra besökare som inte har varit här. Och det var exakt det som var meningen med de här temadagarna, att man attraherar nya målgrupper till mässan. Nu blickar vi framåt. 2011 ska bli väldigt spännande att se. Och utvecklingen och se att vi ska försöka toppa 2009 och det resultat som har varit här. Och det är vår målsättning att det ska bli ännu bättre 2011.